Hallo. Ah, perfekt. Wenn du mein Mix mal raus. Aha. Ich hoffe, der kann ja viel da. Wir wollen den Lernstakel, das tror jag wir wollen fragen. Interior way. Apartment 45. The garage. We will drive on this thing. Nå. En bil med mitt märke på, det blir bra. Nej. Men du har ingen. Då skiter jag i dig just nu. Jag tror våldtäkten. Ja, men då får man lyssna på. Du blir radio. What the fuck have happened? Radio han impounded. Oh, helvete, hva er det som var så hard impounded vehicle? Ok, da tar jeg min Kuruma armored. Nei! Nei! Ikke min Kuruma armored. Jeg får vente et helt avsnitt på at jeg bare viser hva vi skal. Ja, så får jeg ikke... Awesome! Awesome! Awesome, så nej. Då tar vi vindikatorn här. Today is the episode to save the car. A back wheelie. Det var på en Ferrari, ja. Wow! Nej. Min Kuruma. Stå här! Save den! Inte där. Save bilen. Det blir väl... Perfekt. Speeden är snabb. Speeden är snabb. Speeden är snabb! Oh. It's a time of need. Nej, jag fuskar inte. No. Perfekt.
Yeah. I stand on the top of the mountain, looking down at the town, or the town is up by the. Oh wait, wait, wait. Have an idea. Ja, men hitta det här. Det här är icke okej, vet du. Kör inte upp på ett mountain om ni inte har det bra dig. This is the city. The city of Los Santos. There is only one true city. Det här är... det. Och nu, Simon, så gör ditt uppdrag. Get a car from a falling mountain. Vroom. Nu ska vi se en land. Chrome. Perhaps I may become a highwayman again. Or I may simply be a single drop of rain. But I will remain. Jag kollar just nu om hur bilen ser ut. Alltså titta på jävla svin kör på mig. På numret vet du vad. Har vi inte en kvar en gång också? Nej. Chevrolet Search har inte tittat den. Thank you.
Ja, nu vet jag ungefär hur alla bilar ser ut. Perfekt! Då är det bara att köra på. Då är det så stilla så länge, för, men det var jag kollade upp för bilen, den såg ut. Honda Obey Tailgater, en sån kör faktiskt Michael från Story Mode. Saber Turbo. Wow. Jag har inte hittat oss. Ska lägga det av nu. Det där är ju Landstalker. Om jag dör fel. Nej, det är Dubsta. Det känns sådär skivande hela. Men men. Och det lär vi märka sen om vi tar någon. Okej, du får skynda dig över. Åh, Bobcat! Gamla helibel. Oh yeah.